Hej och välkomna till Televaran-nyheterna som bland annat kommer att handla om extravalet. Skaraborgs pensionärer är upprörda. När Sverigedemokraterna la sina röster på Alliansens budget så innebar det också att man röstade emot sitt egna förslag om sänkta pensionärsskatter. I ett öppet brev som skrevs redan innan budgetomröstningen så ifrågasatte bland annat pensionärernas riksförbund PRO ryktet om att Sverigedemokraterna skulle fälla budgeten. Idag så känner sig många pensionärer svikna. Ja, det kom ju lite överraskande även om vi hade vissa farhågor att det kunde bli på det här sättet. Och man kan väl lugnt säga att våra medlemmar är heligt förbannade. Kravet på sänkt pensionärsskatt ligger högt upp på PROs lista och organisationen menar nu att deras medlemmar inte kan lita på SD i framtiden. Ja, det låter verkligen inte bra. Det som vi ändå kämpar för, det är ju att ge våra väljare det som de vill ha. Och vi kan inte stå bakom en budget som vill ha en så stor invandring till Sverige. Ett agerande som PRO anser vara oansvarigt. Man blir ju förbannad naturligtvis när de då sen lovar så heligt och har lurat. Och så vet vi ju en hel del pensionärer att rösta på dem. Och så sviker man dem genom att lämna sitt eget förslag då i sticket på det här sättet. Misstänkt mordbrand. Alltså rubriceras utredningen kring det hus som brann ner i Naum i Vara i fredags. Villan som började brinna på morgonen var redan så övertänd när räddningstjänsten kom till platsen att man inte kunde göra annat än att låta den brinna ner till grunden. Polisen väntar sig av mer svar under veckan på vad som kan ha orsakat branden, så rubriceringen kan alltså komma att ändras. Om drygt 3 månader så är det alltså omval i Sverige. Och närmare 48 000 personer kommer då att gå till valurnan för första gången. I Vara så kommer 76 nyblivna 18-åringar ha möjligheten. På Lagmansgymnasiet så har man inte riktigt bestämt sig för hur man ska nå ut med informationen om det oväntade extravalet. Den 22 mars år 2015 är det dags för omval i Sverige. I Vara kommun är ett flertal ungdomar som nu får rösta för allra första gången. På Lagmansgymnasiet i Vara var det olika åsikter bland eleverna. Jag vet inte så riktigt mycket vad jag tänkte rösta på, men kanske SD, men jag är inte helt säker. Har du tänkt att rösta under omvalet? Nej. Varför då? Ja, orkar inte. Och varför orkar du inte? Tjänar ingenting på det. Varför tror du att du inte tjänar någonting på det? Alla andra röstar ju. Trots att det är drygt 3 månader kvar till omvalet vet inte personalen på Lagmansgymnasiet ännu hur de ska jobba för att inspirera nyväljarna på skolan inför valet. Ja, en bra fråga. Det har knappt gått en vecka här nu så vi har inga planer alls egentligen på hur vi ska göra det här. Men skolan brukar ju fungera inför val. Att man hjälper eleverna med information och hur det går till och så. Det hade vi för EU-valet, vi hade det för det vanliga riksdagsvalet. Så någonting får vi ju göra. Men exakt vad har vi inga som helst planer på just nu. Har du några önskemål själv? Ja, så levande debatt med riktiga politiker som är här är alltid önskvärt. Det hade vi inför riksdagsvalet. Nu tror jag att det blir svårt att få till det i praktiken. Kanske kan man göra någon slags livesändning från någon politisk debatt på storbildsskärm från riksdagen till exempel. Det skulle ju kunna funka här i skolan. Har Björn Ranelid börjat på teknikprogrammet på Lagmansgymnasiet i Vara? Ja, det är i alla fall vad det ser ut som, för på senaste skolfotot så ser man författaren högst upp i vänsterkanten. Kortet togs samma dag som Ranelid skulle uppträda på konserthuset. Eleverna fick då se honom sitta och sola och
När han fick frågan om han ville vara med på klassfotot så kunde han inte säga nej. Klockan 12 på natten till onsdagen så visades den tredje filmen om Hobbit runt om i världen. Parkbio i Vara hade premiären senare på dagen. Och filmen kommer att visas flera gånger den kommande veckan. De flesta visningar i 3D. Treherradskriget, som filmen heter, är den sista delen i trilogin. Och den utspelar sig i tiden före Sagan om ringen. Det var allt för Televaran-nyheterna. Jag tackar så mycket för mig. Och vill ni se mer av våra sändningar så kan ni göra det på Vara folkhögskolas hemsida.